Det var en sak som slog mig så här på första maj som det är idag. Och det är ju att den svenska staten via sina monopol ägnar ju sig åt samma basnäringar som maffian gör. Den organiserade brottsligheten. Nämligen spel, sprit, tobak, indrivning via Kronofogdemyndigheten. Jag menar, det var bara en tanke som slog mig så här första maj 2019 när de politiska flosklerna och populismen står som spön i backen över landet. Nu kör vi.